Krippa verkar blivit psykiskt misshandlad av Linné under en väldigt lång tid. Och det kommer ny information kring dramat hela tiden i form av olika chattkonversationer och berättelser från både Linnea själv, hennes syster, hennes ex-killar och Krippas familj och vänner. Och även om det inte har kommit några direkta bevis på vad som hänt och inte hänt gällande den misstänkta misshandeln, så har det kommit massor av information som ger oss en bra inblick i hur Krippa och Linneas tid med varandra såg ut. Och den här informationen tycker jag både talar för och emot Krippa. Det som talar för Krippa är att Linnea uppenbarligen verkar så pass sjuk i skallen att hon definitivt skulle kunna göra falska anklagelser om honom. Och det som jag tycker talar emot Krippa är att han verkar ha fått utstå all den här skiten från Linnea över en väldigt lång tid. Och det känns som att även den lugnaste personen i världen till slut skulle kunna brista och slå tillbaka efter månader av psykisk misshandel. Så i den här videon tänkte att vi ska gå igenom den nya informationen som har kommit. Krippa sitter som ni alla vet just nu häktad på sannolika skäl misstänkt för misshandel på Linnea. Och direkt när informationen kom så var Krippas vänner och familj snabba med att beskylla Linnea för att vara psyk och de tog Krippa i försvar. Och nu har dessa familjemedlemmar också släppt ännu mer bevis på att Linnea faktiskt har betett sig extremt dåligt. Och om vi ska vara helt ärliga, så om det hade varit ombytta roller så hade alla skrikit att det som pågått är psykisk misshandel. Och vi har också fått se en helt annan, finare och känslosammare sida av Krippa jämfört med den som han brukar visa upp i sina sociala medier. Den 3 januari så laddar skvallerkontot X on PH Spoilers ut chattar som hon har fått på en konversation mellan Krippa och hans ex Julia. Jag tänker inte gå igenom ord för ord, ni får pausa videon om ni vill läsa allt eller så kan ni kolla på Anjos video där han går igenom hela konversationerna. Men i vilket fall så kan man se att Krippa och Julia pratar om att de inte har funnits där för varandra och det hela verkar vara en väldigt kärleksfull och på ett sätt en ganska fin konversation mellan två föräldrar. En grej som är extra intressant i deras konversation är att man kan se att Krippa har skrivit: "Jag måste lösa det här, men vet inte hur. Vi måste prata. Allt löser sig. Men när vi hittar en lösning drar vi. För allas skull. 2 månader Thailand eller någonting." Och Julia svarar: "Vi löser det här snarast. Tror inte du förstår hur ont det gör att inte prata med dig varje dag och att se dig med henne när jag vet att du inte mår bra." Och sen skriver Krippa även: "Hon vet att jag älskar dig, hon känner det, jag beter mig annorlunda" och så vidare. Krippa har också skrivit: "Du ska aldrig skita i vad jag har gjort mot dig. Jag sveker, även om jag mådde väldigt dåligt under den här perioden. Jag vet bara inte hur jag ska lyckas ta mig ur allting. Hon fattar nu, jag ser och känner det." Och de här konversationerna styrker ju såklart Julias påstående om att Krippa faktiskt ville lämna Linnea och gå tillbaka till henne. Och en annan person som hoppade in till Krippas försvar var Anjo. Han laddade upp en video där han går igenom flera chattkonversationer mellan Krippa och Linnea. Och där kan man se att Linnea har betett sig väldigt, väldigt illa och skrivit sjuka saker till Krippa. Man kan se att Linnea skrivit bland annat: "Jag har visat Cassandra i konversation och hon tyckte också att det var otrohet. Du och ditt barn kan dra." Och Krippa svarar helt kallt: "Yes, vi drar." Och att Linnea då flippar och skriver: "Bra, fucking pissiga, äckliga, horotrogna fitta. Alla ska få veta sanningen om dig. Du förtjänar allt ont." Och på 2 andra prints som han ju visade upp kan man se att Krippa skriver: "Vänta så ska du få se. Att slåss slutar aldrig bra." Och Linnea svarar: "Det är du som slår mig." Och sen skriver hon: "Du kan inte hålla på så här bara för att jag inte vill vara tillsammans mer." Och Krippa svarar: "Det är jag som lämnat, inte du." Linnea skriver: "Du fick rådamp så fort jag sa att jag inte vill vara tillsammans mer." Och Krippa skriver: "Nej, du kallade min dotter för horunge och ful och missbildad." Och sen det kanske värsta av allt är att hon hotar med att ta sitt liv 2 gånger. På ett av printscreensen så kan man se att Krippa har skrivit: "Bara åka, jag kommer inte hem idag oavsett." Och att Linnea svarar: "Om du inte vill vara ansvarig för någon annans självmord." Och sen en annan print hon har skrivit: "När jag dör är det på grund av dig." Och sen ett av de bevisen som faktiskt talar för att Linnea är så pass sjuk att hon faktiskt skulle kunna hitta på en misshandel för att förstöra för Krippa. Hon har nämligen skrivit: "Kommer njuta varenda sekund när ditt liv fallerar." Och att hon tidigare har ringt polisen på Krippa. I en av chattkonversationerna så kan man se att hon har skickat en printscreen till Krippa medan hon ringer 114 14. Och att hon säger åt Krippa: "Du borde lämna lägenheten för jag ringer dit polisen nu." Och Krippa svarar: "Jag är hemma, bara att de kommer." Och det man kan se som är genomgående i de här chattarna är att Linnea konstant skiftar mellan att manipulera Krippa och sen nedvärdera honom.
Och hennes manipulationsteknik verkar vara att få Krippa att tycka synd om henne och konstant skriva att hon inte känner sig välkommen eller inte känner sig älskad. Och det som gjort att jag helt har ändrat bilden av hur Krippa verkar vara privat är att man väldigt tydligt kan se både på chattarna med hans ex Julia men framförallt i chattarna med Linnea att han verkar vara beredd på att gå väldigt långt för att vara till lags och få den person som han älskar nöjd. Och när han till och med får skit på skit på skit så sätter han ändå inte ens sig själv som första prioritet utan han håller med och försöker vara Linnea till lags så gott han kan. Och jag tycker på riktigt synd om Krippa när jag läser chattarna. Jag tycker det ger en väldigt tydlig bild av en person som vill folk nära honom gott. Och som jag sa tidigare, hade det varit tvärtom att Krippa skicka de här sms'en till Linnea så hade alla sagt att det är psykisk misshandel som sker. Och ärligt talat så är jag förvånad av hur lugnt och behärskat Krippa svarar. Och som ni kan se på de här printsen så verkar de vara från september och oktober. Och vi vet ju att Krippa och Linnea laddade ut kärleksbilder på varandra så sent som på julafton. Alltså finns det en stor risk att Krippa har fått utstå den här förnedringen och psykiska misshandeln under flera månaders tid. Och det jag är rädd för är att det här har gjort så att Krippa till slut har tröttnat rejält och nådde bristningsgränsen för hur mycket skit han kunde ta så att han inte har lyckats behärska sig själv längre. För att det känns som att extremt många personer skulle kunna tappa sinnet och lugnet för mindre än hälften av det som Krippa verkar få gått igenom de senaste månaderna. Och eftersom att det också har kommit fram berättelser av tidigare ex till Linnea som påstår att hon till och med har försökt fått sina tidigare killar att misshandla henne så kanske det var precis det hon försökte hetsa fram av Krippa också. Och om jag ska säga min ärliga åsikt baserat på de bevisen som jag har sett än så länge så hoppas jag inte att det är så att hon har lyckats med det. Men det slutar inte bara med psykisk misshandel. Anjo hade också med en video på en anonym person som menar att Krippa har visat en video där han sitter i bilen och blöder i ansiktet. Och anledningen ska vara att Linnea som sitter i baksätet ska ge honom en spark i ansiktet. Han blöder i ansiktet. Det är ju näsan då som blöder i Mattias. Jag såg inte någon sår eller något i ansiktet när han kom in utan det måste vara näsan som blöder. Men det var liksom blod, ganska mycket blod i ansiktet. Och han säger till mig att där var på vägen hit. Hon satt bakom honom för de hade bråkat. Och när han kör bilen så har hon dragit liksom en kickspark bakifrån. Som träffar i hans ansikte. Och så att han börjar blöda. Och det här är alltså när han kör. Men det är inte bara Krippas vänner och familj som har yttrat sig kring hela dramat. Linnea själv kom nämligen ut på en Instagram story den 4 januari och skrev: tack för all kärlek jag får slash fått senaste dagarna. Jag ser er. Jag kan inte besvara något än. Och även Linneas syster har kommenterat det hela på sin story. Hon har lagt ut: en människa sitter häktad för grov misshandel med fulla restriktioner. Och vissa diskuterar huruvida Linnea skulle vara galen eller inte. Tycker att ni bör vänta med era uttalanden tills att bevis och vittnen kommit fram. Och när alla har mer kunskap kring vad som har hänt. Varken Linnea eller personen som sitter häktad har uttalat sig om något ännu. Jag har fått se saker som skulle göra er mörkrädda och som ingen vuxen eller barn ska behöva genomlida. Och den här storyn kommenterades av Krippas kompis Gustav Björklund. Han skrev: sakta i backarna, han sitter inte för grov misshandel. Och vet du vad jag tycker är hemskt? Att Linnea har slagit Krille framför Chloe så mycket att han har börjat blöda i ansiktet. Hennes egna ord, men det kanske är det du menar. Men Linneas syster lade även ut en till story som uppenbarligen är en peak till hela dramat. Det är en bild på en engelsk quote där det översatt står: lugnerna kan vara högljudda medan sanningen är tyst. Kom ihåg det. Och det stämmer. Vi har fortfarande bara hört saker från Krippas läger. Men de sakerna är så pass grova och trovärdiga att det känns ganska självklart att Linnea har psykiskt misshandlat Krippa. Men bilderna på konversationerna är såklart bara en liten del av allt som Linnea och Krippa har skickat till varandra. Vi vet än så länge inte om det finns meddelanden där Krippa också betett sig dåligt och skrivit massa skit till Linnea. Men av bevisen som har kommit fram än så länge så tyder inget på det. Och en annan sak som är viktig att komma ihåg, som det känns som att många glömmer bort, är att båda sakerna kan vara sanna samtidigt. Linnea kan ha manipulerat, tryckt ner, förnedrat och psykiskt misshandlat Krippa samtidigt som han faktiskt kan ha misshandlat henne. Och som jag har varit inne på tidigare så tycker jag tyvärr det känns som att hennes beteende kan ha fått Krippa att nå bristningsgränsen.